Då är det så här att jag samlar alla ingredienserna, kokar upp det, låter det vila lite grann. Lägger i de välskalade päronen, sjuder det försiktigt tills jag känner med sticka att det är färdigt. Sen kan det gott få vila ett par dygn. Sen lägger jag det på burk. Underbar dessert på hösten. Lycka till!